Det här är Sommar i p med Ola Wång. Musiken i podden är förkortad av upphovsrättsliga skäl. Ur Ola Wångs journal. Inkommer med anledning av att hans familj inte tycker att patienten beter sig som vanligt. Blivit helt upptagen av tankegångar kring det inrikespolitiska läget i Sverige och vad som hänt med det stora flyktingmottagandet här. Det är senast 2015 och mannen i landstingskläder på Sankt Görans psykakut i Stockholm frågar mig långsamt ”Har du börjat shoppa?” Nej, men jag är mycket oroad över flyktingpolitiken. New York Times skriver att Sverige är på väg mot avgrundens rand, men svenska medier rapporterar inte om det. Och när jag pratar om riskerna så tittar folk på mig som om jag är tokig. Han svarar med ett lugnt leende. Jag håller inte med dig. Titta på USA. Det är ett invandringsland. Det funkar bra. Med tanke på situationen var jag inte i position att säga emot. Har han slösat mycket pengar? Frågar han min fru som satt bredvid. När folk blir maniska och tappar sina hämningar i Sverige är det tydligen en vanlig reaktion att börja shoppa hejvilt. Själv hade jag försökt starta en dissidentrörelse. Jag heter Ola Wong och jag kommer prata om journalistik och propaganda och att man är inte klokare än sin senaste kris, varken i Kina eller Sverige. Utvecklat hypoman episod i samband med att han upplevt att kollegor varit helt stängda för diskussion kring flyktingfrågan. Upplevt att klimatet liknat det i Kina och tycker att det har varit, citat, absurt. Släpp in mig! Skrek den magra mannen. Han hade en rosa glittrig turban på huvudet och bankade på glasdörrarna till psykakuten. Släpp in mig annars åker jag till Schweiz och får dödsbrutan och vem ska betala min skatt då? Jävla rasister, jävla Sverige. Han skrek på bruten svenska till kvinnan bakom pansarglaset i receptionen. Själv hade jag satt på mig mörk kavaj och prydliga dresskor för jag var bestämd på att de inte skulle få stänga in mig bakom de där dörrarna. När det blir ett för stort glapp mellan det man uppfattar som verklighet och den officiella sanningen kan man uppleva kognitiv dissonans. Världen fungerar inte på det sätt man förväntar sig att den ska och ens verklighetsbeskrivning går så att säga inte ihop med gruppen av människor som man tillhör. Inga tankar om dödsönskan eller livsleda i detta som patienten anser dystra läge utan snarast har han blivit arg över att ingen annan verkar reagera. Ligger vaken på nätterna och tänker på varför det är så. Slutligen resulterat i att han talat osammanhängande och hans fru och bror tagit honom till Sankt Görans. Upplevde där ytterligare paralleller till Kina där oliktänkande kan bestraffas med psykiatrisk vård. Ja, det är inte så att jag ens i mitt mest uppvarvade tillstånd tänkte att det går att jämföra Sverige med den diktatur som Kinas kommunistparti är ansvarigt för. Tiotals miljoner döda, arbetsläger och totalitär censur. Det är en helt egen liga. Men mina erfarenheter från Kina påverkade min blick. Det finns ingen censur i Sverige, men det finns en struktur, eller kultur om man så vill. När jag var liten och min pappa hade en dålig dag med Sverige brukade han säga att vi kineser hade inget val att bli järntvättade. Men ni svenskar, ni har ett val och ni gör det ändå. Jag fattar aldrig vad han menade då. Men även om det är överdrivet så förstår jag vad han var ute efter nu. Ola har skrivit en text om detta som han inte publicerat men där han enligt hustrun inte har uttryckt sig på samma vis som man brukar göra med starka ord så som masspsykos. Jag som brukar ha en liten ironisk distans i mina texter. Det finns ju en historia om att grodor fortsätter att simma som vanligt även när vattnet hettas upp. Som journalist har man som jobb att gå till spisen och observera grodornas rörelser och sen rapportera hem om det. Men nu hade jag hoppat ner i grytan. Sverige 2015. Var min reaktion galen eller sund då? Hur hamnade jag egentligen här? Little boxes on the hillside. Little boxes made of ticky tacky Little boxes, little boxes, little boxes, all the same. There's a green one and a pink one and a blue one and a yellow one and they all made out of ticky tacky and they all look just the same. Min jeje, min farfar, han var en fantastisk människa. Han var skärmig, stor och snäll och kunde skriva kalligrafi och sjunga Pekingopera trots att han bara gått ett år i skolan. Min geja, min farfar, han blev legosoldat när han var 14 år. Hans föräldrar hade rökt bort alla pengar på opium och heroin. Kina var härjat och förnedrat av japaner och européer. De hade tvingat landet att öppna sig för narkotikahandel. Han gick först med en kristen krigsherre och sen var han på i stort sett alla sidor i Kinas olika inbördeskrig. Den enda sidan han inte var på var kommunisternas. Han tyckte att de hade för dåliga skor, av halm. På nationalistsidan så hade de läderskor. Men kommunisterna, de var mer övertygade och skoningslösa. Min farfar, han hade en buddhistisk svärmor som inte gillade att han avrättade fångar. Och Därför släppte han flera spioner. Och En av dem skulle senare bli en hög ledare i den nya folkrepubliken. Om farfar inte hade räddat livet på så många kommunister så skulle de ha avrättat honom. Ja, det sa de när de grep farfar efter befrielsen som kommunisternas maktövertagande år 1949 kallas i Kina. Istället så satte de farfar under något som kallas folkets övervakning och sedan i fängelse och sen 20 år i arbetsläger. Järntvätt det är ett av de få orden från Folkrepubliken Kina som har fått internationell spridning. Det går ut på att få dig att bryta ner ditt gamla jag och bli en ny människa. Detta sker genom oavbrutna kritikmöten, förhör och tortyr och personliga bekännelser. Säger partiet att taket är svart så är det svart, även om det är vitt. Målet är inte att du ska övertygas genom argument utan att du ska underkasta dig och acceptera den officiella sanningen. Så att du tänker och känner i enlighet med den. Till slut kan man ha två motstridiga tankar i huvudet samtidigt och du känner ingen dissonans av det. Kommunistpartiet och religiösa sekter använder de här metoderna eftersom de fungerar. Flera som har genomgått järntvätt i ung ålder har vittnat om en religiös upplevelse. Men min farfar, han var redan en medelålders man. Han lärde sig hur man skulle överleva ett arbetsläger. De första som dör i ett arbetsläger, det är de som är modiga och står upp mot orättvisor. De straffas ihjäl. Den andra typen, det är de som är starka och flitiga. De arbetas ihjäl. För att överleva ett arbetsläger så ska man inte sticka ut. Man ska vara som ett lydigt får och så ska du kunna något som gör att de tycker att du förtjänar att leva. När de registrerade fångarna på arbetslägret så sa farfar att han kunde spela Pekingopera och laga mat och då hamnade han i kökstjänst under Maos kampanj Det stora språnget. Det räddade honom. Stora språnget som startade 1958 var partiets försök att på nolltid komma ikapp omvärlden i utveckling. Målet var att befria människan från allt som förtrycker, staten och klanvälde och vidskepelse och patriarkat. Resultatet blev hur som helst världshistoriens största svält. Varje morgon hade två fångar i uppdrag att gå runt och rycka i folk för att se vilka som hade dött under natten. De fick en bulle ångkok majsbröd för det och fångarna slog som jobbet. Men även när det var massvält i lägret så fortsatte järntvätten. Farfar blev påkommen när han stal mat från grisarna och fick göra självkritik för bordligt beteende. Efter svälten kom han med en fångoperatrupp och under kulturrevolutionen så spelade de propagandapjäser i lägren. Han liknade sig själv vid en sten från början var han en natursten och skrovlig och kantig och vild. Men kasta in en sån sten i ett läger så kommer en alldeles slät och rund sten att trilla ut. 1979 när partiet öppnade upp Kina efter Maus död så släpptes farfar. Min pappa lyckades fixa så att hans titel blev ändrad till pensionerad partitjänsteman så att han kunde få tillstånd. Men även i Sverige och även om han visste mer än de flesta om Folkrepublikens baksida så satt han i trädgården i beholm och läste partitidningen Folkets Dagblad och sa som om det var dagens sanning. “Bao så, tidningen säger. Han flyttade tillbaks till Kina sen. Det var för tråkigt och ensamt i Sverige. Jag mötte honom igen i Shanghai innan han dog 2002. Begravningen ordnades av hans gamla arbetsenhet, femte risfabriken. De hade hållit honom under folkets övervakning på 50-talet, förnedrat och trakasserat honom. Nu låg han under en ljusskylt med titeln pensionerad partitjänsteman. En partikader läste ett tal där han kallade farfar för en mönsterarbetare. Åren i inbördeskrig och arbetsläger nämnde han inte. Talet blev därför ganska kort. Det var den officiella sanningen. Det farfar älskade mest av allt var Peking Opera. Det här är ett av de nummer han sjöng, du Dun hästtjuvens aria. När farfar var 19 år gammal så hade han redan dödat över 200 människor. Själv var jag pacifist och kom från ett av världens tryggaste länder. Västvärlden stod på topp och kommunismen var förklarad besegrad. På universiteten så lärde man ut att väst och den vita mannen var alla återstående problems orsak och lösning. Och Därför skulle kritiken riktas mot dem. Min farfar hade en nykter syn på intellektuella. Han tyckte att de var pratmakare som släppte tomma fisar. När fienden marscherade in i stan så har de redan bytt sida. Hans insikt var att det som betyder något det är mat och vänner. För de kan rädda livet på dig men sett även de två bästa vänner i läger så får du se vad den vänskapen är värd. Och Detsamma gäller kärlek och fosterland och socialism och andra stora tankar. I grunden finns det bara en sak som är viktig och det är mat. Men farfar hade ideal. Jag har en kalligrafi på väggen där han skriver en förhoppning att jag ska göra insatser för samhället. Jag studerade och blev journalist. Det första utrikesjobbet gjorde jag när jag volontärarbetade i ett flyktingläger i Ungern efter Kosovokriget. Det var härligt att vara ung och från Sverige i en tid som uppmuntrar en att möta människor och kulturer utan rädsla eller skam. ”This is the hole in the system”, sa lägerchefen och pekade på ett stort runt hål som var klippt i staketet. Det var där människosmugglarna brukar parkera sina bilar på kvällen när folk smög sig ut för att försöka ta sig in i Österrike och den rika delen av Europa. Jag umgicks med allihopa. Människosmugglarna, flyktingarna och lägerledningen. I möten så ser man människan och får förståelse för andras perspektiv. De flesta i lägret var unga män som jag själv. Men bilden jag sålde in artikeln med var av ett litet sött barn från Afrika. Istället för vuxna med egen vilja så hade jag reproducerat en stereotyp av det skyddsbehövande barnet. 2002 så flyttade jag till Kina och började frilansa för olika svenska och internationella tidningar. Lungsjukdomen sars började på en djurmarknad i södra Kina och censuren gjorde att den kunde spridas. Östasien fick nu en generalrepetition inför corona. Från väst så fanns en förväntan att Kina skulle utvecklas i demokratisk riktning bara de fick handel och teknologi. Logiken var väl inte felfri, men den underblåstes av kommunistpartiet som på den tiden låtsades som om det inte existerade inför obvärlden. Partihögskolorna översatte dem till utbildningar i administration på engelska och man fick OS i Peking med tal om reformer och mänskliga rättigheter. Men i Kina så sa partiet att de skulle fortsätta upprätthålla folkets demokratiska diktatur. Jag åkte till arbetslägret min farfar hade suttit i. Det var nu en matproduktionsenhet med gratis arbetskraft. De som ville ha demokratiska reformer på riktigt de grep som fredspristagaren Liu på. jag blev som många korrar en kuf. Man blir det om man har en femtedel av mänskligheten att täcka och de enda som ska göra det är du och en researchassistent som blir inkallad till polisen för att rapportera om dig. Jag försökte ta mig runt klichéerna, både från propagandan från regimen och från de stereotyper om Kina som reproduceras i Sverige. Ja, det jag sökte efter i mina artiklar var renhet. Om det officiella budskapet inte överensstämmer med verkligheten, då påpekar jag det. Jag har själv aldrig förstått stämpeln Kina-kritisk. Jag gillar Kina, men kommunistpartiet har inte den enda kinesiska visionen. Det finns en demokratisk sådan på Taiwan som kallar sig själv för Republiken Kina officiellt. Det finns bland de miljoner som har demonstrerat för frihet i Hongkong. Det finns olika åsikter i Kina. Det här var Shanghai is a happy town med Shanghai Cowboys av och med Gary Flint. Ett band jag själv spelade bas i. På mandolin och gitarr hade vi två killar från inre Mongoliet med artistnamnen Jerry och Tom. De hade aldrig talat om de tecknade filmerna, men de var helt fantastiska på att spela bluegrass. Ja, det var lätt att förälska sig i Kina under 00-talet. Att bli rika först var den gamla partiledaren Deng Xiaopings slagord och det enade verkligen partiet och folket. Resten det skulle man ta hand om sen. Vägen till rikedom det var vetenskap och teknik och det fick man genom öppning mot omvärlden. Globaliseringen svepte in som en tsunami av pengar över Kina. På landsbygden rev man jordhusen och byggde nya i tegel. Shanghai hade redan fler skyskrapor än New York. Mina kinesiska arkitektkompisar kom upp med planer som att kapa berg, lägg dem i havet och bygga en stad på dem. Ja, det fanns en relativ frihet och nyfikenhet som idag är otänkbar. I Kina är det inte lagar som är det mest viktiga utan vad partiet säger för stunden och nu sa partiet köp på!” Helt plötsligt kunde en yrkesmilitär bli transsexuell, skaffa familj med en tysk man och hyllas som Kinas främsta danskoreograf. Drinken på modet det var blandad helrör med tolvårig Chivas Regal whisky med sött grönt te. Nedanför min lägenhet där fanns en marknad där jag klafsade fram till jobbet i fiskfjäll och tarmar från nyslaktade paddor men efter något år så var de borta och ersatta av moderbutiker och hipsterkaféer. Cykelbanorna stängde man för att stötta bilindustrin och snart släppte kineserna ut mer koldioxid per person än européerna. För en journalist så var det som att få vara på plats när pyramiderna byggdes och revs. Under en promenad på kinesiska muren i västra Kina såg jag plötsligt ett stort hål i den. Ett gruvbolag hade sparat ett par minuters bilväg genom att spränga hål i muren och låta lastbilarna köra där. En arbetsvecka för mig kunde bestå i att leva med migrantarbetare och följa deras tolv timmars arbetspass för 3-4 kronor i timmen. Jag mött unga kvinnor som arbetade alla dagar i veckan och träffade sina barn i hembyn en gång om året. och De som försökte bilda fackförening grep polisen. Och sen åkte jag tillbaka till Shanghai och gick på Karl Lagerfeldts öppningsfest för en flaggskeppsbutik. Jag klev in där, fortfarande klädd i vitt linne och jeans som var nedskitade från industrizonerna och blev serverad champagne av influgna europeiska fotomodeller. Visas Mr Lagerfeld. Ja, hej på dig du. Man blev liksom inte imponerad. För sådana fester skedde hela tiden när alla världens märken skulle etablera sig i Kina. Och Verkligheten bakom fasaden den hade man ju precis sett. Men orättvisan, den berörde mig. Jag och en vän försökte senare starta en etisk klädtillverkning i Kina. Men det stöd på att det jag kan är ord. Branding, design och dokumentation, det hade vi nog fixat. Men inte att leda en fabrik. En annan grupp jag stötte på ibland det var gubbar som visste allt om att producera verkliga saker. De kom från något industriföretag i till exempel Västsverige och hade skickats till Kina för att lära unga kineser sina egna arbetsuppgifter. Tillverkningen flyttade till Kina. Jag och flera andra skrev på den tiden och varnade om klimatkris och framtida uppror mot globaliseringen. Men både i öst och i väst var det som en allmän sanning att den Ohållbara vägen, den var den enda möjliga. Det var ännu många år kvar innan alt-right ideologen Steve Bannon skulle säga att Kina det är orsaken till att Donald Trump vann presidentvalet i USA 2016. Kriser som man inte har erfarenhet av, de verkar vara svåra att ta på allvar. En vanlig syn vid den här tiden var stora fält av krossat tegel. Shanghais gamla gränder revs. I tegelkrosset låg ofta emaljpjäser med målningar av pioner på. Ibland kunde man se västerländska expatsfruar gå och plocka upp dem. De trodde att det var vackra vaser. Men det var familjernas gamla potter. I höghusen dit de hade flyttat behövde man inga potter längre. Tidigare hade många kineser haft en sån respekt och mindervärdeskomplex inför västlänningarna, men på nära håll framstod de inte som så imponerande. När jag flyttade till Kina så fanns det ställen som inte släppte in kineser. Efter fem år fanns det nattklubbar som inte släppte in vita. Nu var man rika. Nu tänkte partiet ta hand om resten. Lever det väldiga, ärorika och korrekta kommunistpartiet, står det på banderollen över mitt huvud på pressläktaren i Folkets stora sal i Peking. Det är den 19 partikongressen 2017 och socialismen med kinesiska särdrag erbjuder en väg för andra länder att följa. En kinesisk approach för att lösa mänsklighetens problem, säger kommunistpartiets ledare Xi Jinping. Långt där nere. Han presenterar nu en detaljerad färdplan för att göra Kina till världens ledande supermakt. Det här är århundradets kanske viktigaste tal. Xi Jinpings tänkande, den senaste utvecklingen av marxism-leninismen, erbjuder en totalitär vision för människan där kommunistpartiet är i kontroll på alla nivåer, överallt. Partiet arbetar nu för att ta kontroll över budskapet även i omvärlden. Det är därför man agerar som man gör mot bland annat Sverige och den svenska medborgaren min Minhai. Folket ska förena sina tankar med partiledningen, säger man. Dagen efter har en tidning rubriken Äntligen tänker vi alla likadant. En typ av människor som jag har följt i mitt jobb är dissidenter. De som inte tänker likadant. Dissidenter har haft en hjältegloria i Sverige sedan Sovjettiden eftersom de utmanar diktaturer. Men att vara dissident betyder inte att man har rätt, bara att man har åsikter som avviker från de officiellt gällande. Man kan vara dissident och prata om att bli rödpillrad och tro att rymdödlor styr världen eller att 5G-master sprider corona. Jag längtade efter att frigöra mig från bedrägeriet som lurat mig så länge. Sa Yang Jisheng när vi möttes i Peking. Som journalist på den statliga nyhetsbyrån Xinhua kunde han i hemlighet dokumentera att minst 36 miljoner kineser dog på grund av partiets politik under det stora språnget. Minst 36 miljoner. Det är cirka dubbelt så många som dog i första världskriget. Partiet har lyckats radera de här människorna ur historieböckerna. Men sök sanningen från fakta, sa Yang Jisheng glatt. Ja, sistnämnda är ett citat som Mao har gjort känt. Det är svårt att tänka utanför partiets begreppsvärld när man har formats av den från första skoldagen. Många av de dissidenter som jag har träffat har verkat just lyckliga, trots förföljelse. De har nått en frid i insikten att de har genomskådat systemet. Särskilt de som har varit religiösa har verkat tillfreds. De har ersatt en officiell sanning med en annan, kan man säga. De intressantaste dissidenterna är ofta inte fristående intellektuella, utan de som själva arbetat som propagandaarbetare. Som en tidigare journalist på Folkets Dagblad sa. Hela systemet bygger på lögn. Ansträngningen att upprätthålla de officiella lögnerna tar till slut över hela samhället och deformerar eller krossar allt det kommer i kontakt med. Det säkraste sättet att veta att någon säger en partifras är att de inleder meningen med orden ”detta är min egen åsikt”. Sker ett utbrott av en mystisk sjukdom på en djurmarknad så mörklägger man det och griper vissa blåsarna för vad skulle man annars göra? Jag träffade min fru, Oda Fiskum, 2012. Hon jobbade på norska ambassaden och drev en teatergrupp i Peking. Vi hade bägge blivit sjuka av smoggen och det var sedan länge tydligt att Kina var på väg åt fel håll med mer diktatur och censur. På kinesisk TV förklarade experter att föroreningarna drabbade mest utlänningar vars lungor inte är härdade. Och Det var hur som helst bara en fråga om dimma. På den tiden betraktades man som lite konstig när man gick med ansiktsmask i Peking. Ja, nu var frågan, var skulle vi bo? Sverige eller Norge? Jag hade flera argument för Sverige. Det är ett av världens mest innovativa länder medan Norge är beroende av oljan, gammal fossilekonomi. Sverige har IT-bolag för framtiden. Det är ett rationellt, tryggt och fredligt land. Jag tänkte att Sverige har förutsättningar att bli ledande i en omställning till en klimatvänlig smart ekonomi. En vinnare. Jag sålde in Sveriges fantastiskhet till henne. Och det var med en känsla av krav på mig som vi flyttade dit våren 2013. Efter 11 år i Kina. Nu jäkla måste jag leverera. Naglar och hår växte i den friska luften i Stockholm och astman och lunginfektionerna som jag och min fru haft i Peking de försvann. Men Samtidigt fanns det saker i debattklimatet som störde mig, men som jag tryckte ner. I Kina var jag van vid en gammaldags nationalism av den flaggviftande och stöveltrampande typen, som inte har förändrat sig särskilt mycket alls sedan 30-talet. Men det Sverige som har mött i Almedalen den hyllade en typ av märklig nationalism. Den gick ut på att svenskarna nu var så moderna att de hade upphört att existera. Man skulle inte längre säga vi, för det skulle göra att det fanns ett dom. Det fanns ingen svensk kultur eller etniska svenskar och det borde inte finnas några gränser heller. Däremot så uppmuntrades andra kulturer att uttrycka sig. Detta angavs som vägen till det nya. Ett harmoniskt, mångkulturellt föregångsland. Det fanns något poserande i det hela som störde mig. Detsamma gällde klimatdebatten. Jag tyckte att den följde två spår. Den ena navelskådande och moraliserande symbolpolitisk. Den går ut på att svenskarna ska skämmas mer. Klimatkrisen, det är ett syndastraff för vårt överflöd. Det andra handlar om hotet från Donald Trump och populister. Kina reducerade man till en kontrastfärg och beskrev till och med som ett föredöme. Trots att det är Kina som utan jämförelse släpper ut mest och bygger kolkraftverk runt om i världen. Det är Sverige som möttes i Almedalen verkar leva kvar i en värld där USA och den vita mannen och Sverige var alla problems orsak och lösning. Jag saknar diskussion om verkliga lösningar, klimattullar prislapp på koldioxid, miljöteknik, fossilfritt stål och hur ska man påverka Kina? I Kina finns det ganska mycket utrymme för nördar och kantiga personer. Men Sverige med sina allt högre krav på social kompetens, självbehärskning och mängder av outtalade normer kändes obarmhärtigt mot en typ av besvärliga människor som jag är övertygad om att ett samhälle faktiskt behöver och de faktorerna gör det också till ett svårt land att integreras i. Det gamla Sverige var liksom Kina idag, ingenjörsdrivet i själva och och på gott och ont. Man byggde för att förändra i verkligheten, miljonprogram och dagis. Men en alldeles för stor del av eliten i det Sverige jag försökte återintegrera mig i kommer från min egen klass, media, PR och HR och de har en övertro på ord och bilder eftersom det är det enda man riktigt förstår sig på. Man lider av narrativsjukan, vanföreställningen att om man bara byter ut orden och symboler i sin beskrivning av verkligheten så kommer verkligheten att följa efter. Men jag tyckte ändå det var härligt att vara ett land med matiga kultursidor. Fokuset på feminismens olika teorier och könsidentitet det var väl intressant. Men efter ett tag så tyckte även jag att det blev mer som en tinnitus-ton. Entonigt och omöjligt att komma undan. Redan 2009 fick jag och andra utrikesmedarbetare på Sydsvenskan ett dokument som redaktionsledningen hade valt att kalla för en fatwa. Ett ord som jag dittills hade förknippat bäst med ayatollorna i Iran. I Fattvan så stod det att en alldeles för liten andel kvinnor syntes i byråmaterialet och för att väga upp det skulle från och med nu minst med stora bokstäver hälften av personerna vi intervjuade vara kvinnor. Det fanns inget utrymme att säga emot. Jag tror på att man ska ta med de personer som är mest relevanta för ämnet och inte basera det på någon överideologi eller räknematris i Kina är det ofta kvinnor, men inte alltid. Då fick man stoppa in statistikkvinnor med tomma citat i texten. Men jag tyckte det var en kompromiss som var värd med tanke på att jag hade ett fantastiskt jobb och Sydsvenskan var i övrigt en bra uppdragsgivare. Men när de senare tackade nej till vad jag tyckte var en världsnyhet, att Kina började stänga sitt dåvarande system med arbetsläger med motiveringen att källan var ju en man, ja då började jag inse att nu har något spårat. Sedan började redaktionerna använda jämlikhetsrobotar som räknade kvinnor och män i texterna. Den statistiken misslyckades i mitt fall för bottarna kunde inte könsutskilja kinesiska namn. Jag tror ärligt talat inte att den här typen av kvotafeminism gör särskilt mycket alls för jämställdhet. Däremot så skadar skadades mediernas förtroende och deras uppdrag att rapportera om det som är sant och relevant för utvecklingen. Istället för att spegla om världen med sina ojämna maktförhållanden använde man en önskebild av världen för att uppfostra svenskarna. Det arbetet fick åtminstone mig att känna mig smutsig. Men jag tryckte ner irritationen och försökte assimilera mig i det offentliga Sverige. När det inte gick så ryckte jag på axlarna. Kulturdebatten avfärdade jag till slut som någon form av märkligt underhållningsvåld för en övermätt medelklass. Med sin ständiga symbolpolitik och mobbning mot de som råkat använda något ord fel så utgick jag ifrån att det där kan väl ingen tänkande människa ta på allvar. Åtminstone ingen med samhällsansvar. Visst, jag märkte att invandrare, pensionärer och arbetarklass på landsorten blev konsekvent nedtryckta med teoretisk jargong. Men jag utgick ifrån att Almedalssverige i slutändan, de fattar att det svenskarna vill, det är ju samma sak som alla andra folk tjäna pengar och leva tryggt och fritt. Eller? Gnisslet ökade från dissonansen. Du lyssnar på Sommar P1. Jag heter Ola Wång. Jag föddes i ett etniskt homogent land. Första dagen på dagis fick jag stryk för att jag var svartskalle. Jag kom tillbaka till ett land där en femtedel av befolkningen hade invandrarbakgrund och drygt 35 procent av de utrikesfödda hade otillräckliga färdigheter inom både läsning och räkning. Men istället för en öppen demokratisk debatt om vad den omvandlingen innebär, Sveriges framtid skulle ju vara kunskapsekonomi, hade man gått in i ett belägringstillstånd mot SD. Om själva sakfrågan rådde något som kan liknas vid en ansträngd tystnad kring ljudbordet. När flyktingkrisen började upplevde jag mer och mer overklighetskänsla av medierna. Jag förstår att det här kan verka konstigt för en del lyssnare som inte känner igen sig, men jag fick det inte att gå ihop. Man pratade om kompetensregn och visade bilder på barn och flickor medan det i själva verket i stor utsträckning rörde sig om outbildade unga män. När det kom in 10 000 i veckan och övriga EU-länder stoppade, då sa experter att asylrätten gjorde att Sverige var tvunget att fortsätta. Man kunde inte reducera människor till siffror i statistiken som det hette på den tiden. Det blev vanligt att jämföra med det dynamiska och mångkulturella USA. Jag hörde ekonomer omotsagda få göra vad jag tyckte lät som en parodi på analys. De pratar om flyktingvågen som en stimulans och la den i staplar för arbetskraft och konsumtion utan att nämna upp uppenbara invändningar om kvalifikationer, kulturkrockar och robotisering. De verkade ta Sverige för givet. Och Den arroganta vårdslösheten i det hela chockade mig. I kulturdebatten pratar de om invandringen som en form av syndastraff för vårt välstånd, för slavhandeln och utvandringen till Amerika på 1800-talet. Men vi ska väl hantera dagens värld och det som gynnas Sverige idag? Vanligtvis sansade människor kunde helt plötsligt säga att det kanske är bara är bra om det blir ett sammanbrott, för det är så illa med klimatet. Det skrämde mig att man hade piska fram sådana stämningar. Om allt kollapsar så är ju långsiktig klimatpolitik det sista folk kommer att tänka på. Jag hamnade på en afterwork med några journalistkollegor i Stockholm. En sa att man skulle kunna göra ett jobb om hur många flyktingar tål Sverige? Ja, det lät som en bra story sa jag. Det är uppenbart en fråga som det pratas om kring köksborden. Ja, då förklarar hon för mig att det hade varit ett skämt. Den frågan hade nämligen ställts i en debatt i SVTs Agenda tre år tidigare och redaktionen hade fått skoningslös kritik för att de hade tagit över Sverigedemokraternas problembeskrivning. som hette. Samtidigt hade man runt bordet anekdoter om gamla kompisar från hembygden som börjat radikaliseras i sina åsikter eller ställt liknande frågor som de Agenda hade fått själv för. För mig framstod det som mer och mer uppenbart att det offentliga Sverige hade själva skapat processen som sliter sönder samhället. Politiker och stora delar av media har i sin rädsla för att bli anklagade för att gynna fel krafter i åratal skrivit folk på näsan att det de uppfattar som verkliga problem inte är det, eller att de är rasister för att de tycker så med följd av att de har gått över till arga ekokammare på nätet. Och där droppmatas de med inlägg om en verklighetsfrånvänd elit som gynnar farliga minoriteter på svenskarnas bekostnad. Verkliga rasister skapas. Ju mer jag tänkte på det, desto mer irrationellt verkar alltihopa. Mina barn kostar mig stora pengar. Och varför skulle de skaffa sig ett jobb när de vet att jag försörjer dem? Det sticker så klart i ögonen på mig när mina barn går omkring i helt nya vinterstövlar. Samtidigt som jag tvingas hoppa över golfresan. Det är dags att dra i bidragsbromsen. Dagens barn kommer att dominera vårt land om bara 30-40 år. Vi vuxna kommer att vara en minoritet. Men här i Sverige tillåts ingen kritik mot barn. Jag är stolt över att vara vuxen och säger det alla andra tänker. Väx upp för fan! Jag knackade på hos en kollega på en tidskrift och sa att jag ville prata om IS och flyktingpolitiken. Ja, du vet IS har inget med islam att göra, sa han. Nej visst, men jag vill att vi ska prata på riktigt, viskade jag. Stäng dörren och kom in, sa han. Det visade sig att han höll med mig. Han hade dessutom en analys att om man läste mellan raderna på vissa inlägg så kunde motstånd anas inom arbetarrörelsen. Men han kunde inte skriva om det. Han hade bara något år kvar till pension förklarade han. Men du kan vi göra det. Jag var då frilansare och vikarie med ett nyfött barn och det var inte mitt jobb att kommentera svensk politik. Men jag började skriva en längre kulturtext som blev till manifest. Jag skrev att hösten 2015 kommer i efterhand att framstå som någon form av kollektivt vansinne. Sverige behöver stänga gränserna och ge folket en chans att diskutera, utreda och rösta. För att ett mångkulturellt samhälle ska funka bra i en demokrati, då måste majoritetsbefolkningen uppleva att de tjänar på det. Annars hänger allt på välvilja och välvilja det är en soppa som snabbt blir kall. Jag varnade för konfliktrisk och polarisering på etnisk, religiös och klassmässig grund. Eftersom ingen vill stämplas som negativ, elak eller SD så har samhällsgrenar som för länge sedan borde slagit larm inte gjort det. När jag pratar om min riskanalys med folk i mediebranschen så tittar de på mig som om jag var galen. Jag insåg ganska snart att det här skulle troligen inte gå att få in i tidningen. Och Om den mot förmodan blev publicerad skulle någon haka upp sig på ett ordval och göra vettiga samtal omöjliga. Jag skämdes nu över att vara journalist. Det var bittert. Det är det yrke jag har ägnat mitt liv åt. Så jag gav mig ut och tog möten med människor inom näringsliv, säkerhet och media. Jag berättade att jag hade gett upp hoppet om journalistiken, men något måste göras för Sverige. Oklart vad. Jag hade blivit en dissident och försökte att, på ett inte särskilt effektivt sätt starta en dissidentrörelse. En affärsman som jag kontaktade sa att mitt manifest var ett farligt dokument som kunde gynna SD. Jag borde hjälpa flyktingbarn med läxor istället menade han. En journalist sa att hon kände mer samhörighet med syrier än svensk arbetarklass. Men de flesta jag kontaktade under den här tiden höll med i det tysta och en del var mer dystra än jag i analysen. En journalistkollega på radion tog med mig till ett avskilt rum i en källare där ingen kunde höra oss. Han läste mitt manifest med instämmande hummanden och leenden och sa “Det är inte du som är galen. Andra har skrivit liknande insikter tidigare, sa han. Men de journalisterna tenderar att fastna i sina karriärer och blir betraktade som konstiga. Och när de märker att folk tycker att de är konstiga har de ofta börjat bli konstiga också. Besatta, sa han. Så ritade han en cirkel med pekfingret på bordet. Det här är du, sa han. Sen drog han en till cirkel runt den. Det är din familj och sen en till. Det här är alla andra och resten av samhället. Du ska bry dig om den här och den här cirkeln. Du ska ta hand om dig själv och dina nära. Resten kommer andra reagera på till slut. Han sa med omtanke. Jag rekommenderar antidepressiva. Det funkar för mig. När etablerade medier undviker uppenbara frågeställningar kan man lätt få för sig att det är någon form av konspiration. Men den Organiserade lögner kräver en totalitär stat. Nej, man kan inte skylla på konspirationer, det som kan förklaras av feghet och en benägenhet till grupptänkande. Har man dessutom en yrkesetik som säger att en journalist inte sparkar neråt som vi fick lära oss på journalistutbildningen, då blir det svårt att nyansera verklighetsbilden. Jag tror jag också vågar påstå att det i journalistkåren finns en uppfattning om att uppgiften är att driva på i progressiv aktivistisk riktning. För någonstans finns en konservativ, kallhjärtad, djup stat som trycker på åt andra hållet. Ja, det jag insåg under mina irrfärder hösten 2015 var att vi hade tryckt på mot ingenting. Jag sa upp mig från mitt halvtidsjobb på en tidskrift som jag precis hade skrivit kontrakt på. Tankarna gick snabbare och snabbare i min skalle. Till slut kändes det som jag hade en högspänningsledning i huvudet. Jag har aldrig processat så många tankar förut. Hjärtat rusade. Tankebanorna var först klarare än någonsin men sen bröts de upp som ett statiskt flimmer. Jag kunde inte längre avsluta meningar. Jag slutade sova och gick fram och tillbaka i lägenheten och hade ett högt gräl med mig själv. Och sen kraschade jag. Det blev som om man dragit ut sladden ur hjärnan. De arga vågorna blev ett streck. Under tiden svängde det offentliga Sverige i invandringsfrågan. Och som på en given signal var det mesta möjligt att diskutera. Atmosfären lättade. Jag les a versé les noms de golfe clair et des chansons d'amour la mer oh a ah, verse mon cœur pour la vie Ur Ola Wångs I november 2015 hade han i sin inbox 16 000 olästa mejl och 200 obesvarade sms. Han beskriver sig som något av en perfektionist, åtminstone i jobbet. ”Jag ska nå den objektiva sanningen så nära som möjligt”, säger han. Och då blir det mycket frustrerande att inte hinna gå igenom allt. Varje pling från diverse medier ger honom numera stressobehag. Jag skickades hem ett flertal tabletter och sen fick jag en remiss till en psykolog. På en skattningsskala för prestationsbaserad självkänsla fick jag 4,5 av 5 möjliga. Det gjorde mig nöjd. Det var ju nästan full pott. Jag fick en diagnos, utmattningssyndrom. Den maniska episoden hade varit en utlösning på åratal av stress. På läkarens uppmaning slutade jag helt att läsa tidningar och se på tv och sociala medier och fick lugnande medel för att ta när tankarna började dra igång. Och jag satt hemma isolerad, sjukskriven om en halvår gammal baby medan min fru var ensam i ett nytt land och fick ta hand om allt. Jag hade inte levererat. Upplevelsen var vidrig, men jag skulle nog ändå inte vilja vara utan den här episoden i mitt liv. Ola bedöms ha god nytta av vårt 24-veckorsprogram i syfte att minska perfektionism, dömande tankar samt dosera aktivitet och vila. Viktigt att programmet inleds med individuella besök då han upplever skam över att vara i behov av psykiatrisk vård. Även viktigt att hjälpa Ola komma i kontakt med de styrkor och aktiviteter han haft före insjuknande, i syfte att hjälpa honom integrera och hantera de nya erfarenheterna som en del av självbilden. Alla de egenskaper som hade hjälpt mig i jobbet som journalist hade också lett till mitt sammanbrott. Jag fick öva mig i att acceptera saker som inte är som de borde vara istället för att irritera mig på dem och engagera mig i det. Bland hemuppgifterna ingick att utsätta mig för Handelsbankens tekniska support och försöka förhålla mig lugn. Om ni lyssnar jag har fortfarande problem med inloggningen. Det bästa jag gjorde var att jag slutade använda Facebook. Facebook hade börjat förstöra min förmåga att läsa längre texter. Utan det digitala chattret så kunde jag börja tänka själv igen. Hitta ett lugn. Jag satt hemma och läste P.G. Woodhouse och Shakespeare. Texter med en vacker rytm i sig och hjärnan föll på plats igen. Lite oväntat, med tanke på ljudkänsligheten, blev jag under den här perioden närmast besatt av att lyssna på Motorhead och se dokumentärer om bandets frontfigur Lemmy. Det var något i deras kompromisslösa arga ärlighet som gjorde att det var det enda jag stod ut med att lyssna på. dem. Den här låten heter Stay Clean. Journalanteckning 7 oktober 2016 Ola har de senaste veckorna som en konsekvens av en artikel hamnat i en stor debatt. Berättar att han nu känner igen sig själv igen och att han är nöjd. Säger att det dels är tack vare den hypomana episoden i november som han skriver som han gör, trots att det är kontroversiellt. I september 2016 drog jag igång en debatt om museernas roll i samhället. Ska de syssla med att sprida vetenskapligt baserad kunskap om historien och sina samlingar? Eller normkritik och samhällsförändring av dagens Sverige? Det är åtminstone dit den politiska vinden har blåst under en lång tid. Debatten ledde till över hundra inlägg i medierna i Sverige men även Kina, Danmark och Norge. Kulturarbetare från hela Sverige hörde av sig och berättade om en kvävande politisering. Det kändes som om jag ledde ett nördarnas uppror Ja, Det var som läkarna hade sagt, nästan alla tillfrisknar efter ett halvår. Jag var inte tillbaka, för man kommer aldrig tillbaka efter en kris, man hamnar på en ny plats. Fyra år efter mitt sammanbrott hade jag fått en sådan distans att jag kunde skriva om invandringen och min egen livshistoria. Och Det gjorde jag i sen Framgången skriver sin egen berättelse, som publicerades i Kvartal. Jag är numera kulturredaktör för mediahuset Kvartal. Mycket i texten var hämtat från mitt manifest från 2015. Jag har börjat återfå tron på journalistiken som metod. Varför uppehåller jag mig då vid det som hände för fem år sedan? Sverige har ju inte kollapsat. Folk har fått en fristad från hemskheter och fattigdom. Börsen och ekonomin gick bra fram till corona. Även om invandringen har fortsatt att ligga på över 100 000 om året och de flesta som kommer fortfarande är skyddsökande och anhörig invandrare. Public service uppmärksammar nu problem som klaner och skjutningar och kostnader på ett sätt som tidigare var svårt. Ja, i landet där det tidigare var fult att reducera människor till siffror har man gått till den andra extremen. Den 15 maj lyssnar jag på P4. Efter inslaget om dagens presskonferens från Folkhälsomyndigheten där utvecklingen hade varit försiktigt positiv och kurvan på rätt håll, så sa programledaren som en bisats. Jag ska lägga till noteringen för dagen, 117 registrerade dödsfall. Vi återkommer med mer detaljer. Ja, nu kan man ju säga att det jag sa nu, det är också bara en liten obetydlig detalj i mediebilden av corona som är gigantisk. Men det var därför jag tog upp den. Många detaljer blir något större. Plötsligt blir man betraktad som lite konstig om man hetsar upp sig över 117 döda. Den offentliga sanningen har ändrats. Det är anledningen till att jag fortsätter ta upp 2015. Ämnena och åsikterna ändras men mekanismerna kvarstår. Perioder av politisk spänd upphetsning fortsätter komma där journalisterna får någon reflex att agera likriktat och det kritiska tänkandet stängs av temporärt. Det kan slå till i form av tyst systemlojalitet när det råder blocköverskridande konsensus. Eller när de bildar armkrok med aktivister på sociala medier i rörelser som ofta är direktkopierade från USA. Man hetsar fram stämningar om revolution, och petar makthavare och skapar karriärer åt meningsfränder. De här fenomenen de finns i många länder. Men frågan för mig har blivit varför Sverige så ofta blir mer extremt? Jag tror att Sveriges märkliga nationalism är en orsak. Invandringen, liksom metoo och under en period även coronastrategin, blev en fråga om identitet. Vilket åsiktspaket är jag och vi som nation? Hur vill jag att vi ska bli uppfattade? Som ett föregångsland. Och kritik det upplevs då som ett personangrepp. Och kommer det från de egna leden så är det förräderi. En skam för Sverige. Den här benägenheten att låsa sin flagga och identitet till en åsikt, den är farlig. Den blockerar kritiskt tänkande och gör det svårare att ompröva felaktiga beslut. Åsiktspaketen har ofta ganska lite med ideologisk logik att göra också. Det finns ingenting i exempelvis konservatismen som säger att man behöver vara skeptisk mot klimatvetenskap. När jag tar upp tankar som de här har det hänt att jag fått frågan om jag inte gillar Sverige. Men det gör jag ju. Annars hade jag inte gjort det. Nu spelar vi Mördare-Anders med Cornelis Resvik. Eftersom du är inne med minoriteter för närvarande så tänkte vi ha med något sjumbart om dylika också. Och vi har valt det avrättades minoritet. Visan handlar alltså om en kille som ännu inte riktigt är avrättad men som står i begrepp att bli det. Han heter Mörder anders Mörder anders det är jag, det är jag. Mörder anders det är jag, det är jag. Mörder anders det är jag. Jag ska halshuggas idag enligt Sverigets lag, ta mig fan. Detta är min avskedslåt, avskedslåt. Detta är min avskedslåt. Man är inte klokare än sin senaste kris. Varken som människa eller nation. För att komma vidare efter en kris så behöver man lära sig av erfarenheten. Ändra de vanor och faktorer som skapade krisen och bygga en ny självbild. Det jag lärde mig är att man kan inte ta något för givet vare sig sig själv, eller Sverige eller demokratin. Det är skörare än vad man tror. Jag tror att det är viktigt att inse att vi varken kan eller bör komma tillbaka till där vi var innan corona. De egenskaper som så ofta har varit styrkor för Sverige, konsensuskulturen och den arroganta men också välvilliga nationalismen, har lett till problem. Vi behöver göra upp med dem och sluta vara så självupptagna och studera omvärlden istället. Flera ställen i Östasien har hittills hanterat pandemin bättre. De har lärt sig av sina relevanta kriser, sars och hotbilden från Kinas kommunistparti och agerade därför snabbt och resolut. Det handlar inte om auktoritärt styre eller inte. Demokratin Taiwan exempelvis införde direkt reserestriktioner och ställde om industrin så att de blev självförsörjande och storexportörer av ansiktsmasker och handsprit. Taiwan har, när jag läser detta, sju döda totalt i corona. Alltså sju döda. Och de har inte haft någon lockdown på ekonomin. För att kunna hjälpa andra måste man först ta hand om sig själv och sina nära. Vi behöver återskapa en förmåga att ta hand om oss själva som gick förlorad när globaliseringen av väst stod på topp. Sverige och Europa har stått med våra upphandlingar och vi har hjälplöst väntat på leveranser av skyddsutrustning. och Vi har inte haft fokus på utvecklingen i Folkrepubliken Kina. Och det måste vi ha. Kinas kommunistparti arbetar nu för att bygga en ny världsordning. Och De som vill värna demokrati och mänskliga rättigheter de bör inse de förutsättningarna och inte alienera sig från det folkliga stöd som man är beroende av på hemmaplan. Jag är en ganska privat person och jag skulle inte ha tagit upp min utbrändhet i det här programmet om det inte vore så att jag tror att det finns ett allmänintresse av att den utlösande faktorn var att jag blev tokig på en kultur som gjorde att så många som hade som jobb att tala om risker och problematisera inte gjorde det. Och Jag tror inte jag är ensam om den upplevelsen. Medierna kanske drevs av en god vilja, men de, eller jag kanske ska säga vi, har fortfarande inte gjort upp med varför dissonansen mellan verkligheten och den offentliga sanningen kunde bli så stor i Sverige. Vi är ju fria, bara vi vill det. Det är något som jag har insett värdet av efter mina år i Kina och Sverige. Det var Sommar med Ola Wång, producent Amanda Glans och tekniker Lisa Abrahamsson. Alla sommarprogram finns att lyssna på när du vill i vår app Sveriges Radio Play.